Skvalp ute i havet, stora vågor, över vad det när man sig noter där och sånt. Sen har jag min första stora synta kan man säga då efter många byten av olika syntar och keyboardar så, så jag köpte jag den där Roland E86 1993. Eh, och, och, och den kan man då, det är diskettstationerna till höger så kan man programmera egna kompstilar på den där som man tar med egna kod med västhandeln. Och förändra jul med höger så kan man, kan man då spela in musik på disketten på direkt då så att det är väldigt bra. Så att, men samma sak kan man ju också nu då eh, Men de är så olika varandra så att Roland E86 är är på ett sätt Och, och, och Technics KM3000 är på ett sätt och Yamaha PSR 1100 på ett sätt och, och Yamaha Enos är på ett sätt man ser att Alla de fyra Stora kivorna kompletterar varandra ganska bra faktiskt De är, de är, ja, de är, de är så olika varandra så, så att Jag kan berätta mycket om varje keyboard kan man göra faktiskt massa Tricks och Fix som har kommit på faktiskt man kan göra då och Jag tycker det är himla kul man kan eh, göra massa olika saker då, så att, eh... Anledningen att jag har den här tomma lådan här nu då det är det, därför att för den här lådan ska alltid vara tom. Så den får absolut inte fyllas med någonting. Så att det är för att jag snabbt ska kunna stoppa ner de grejer här grejerna uppe. Och surfplattan och, och det här. Det ska kunna gå på ett ögonblick det, i stort sett. Bara stoppa ner lådan så ligger det fast där istället för att det ligger löst här på sängen då för att åker det bara omkring bara. Annars åker det ner på golvet och så åker den här bakom min rygg. Så är det är Superirriterande så att, så att den här lådan har jag till det. Så att den ställer jag bara upp här så länge då. Men, när den något annat, så att jag känner sen jag inte är den så ska den och något, tror Jag att Trudelutta sen tänkte då spela lite i ett Så att, eh, så att eh, och så ska jag då eh, ta, ta lite gärna på Yamaha också där då så att eh, jag ska se koppla in den här Boss Revob grejen också där då så att, den, den, så jag ser att eh, den där kontakten ligger på golvet. Jag tror det är den som, som ligger där, man ses, där nere då. Ligger sådana adapter kontakt precis borta för pedalen där Så att då, den, den ska kopplas in i den där Bosch-Revor Berver 6 gitarrpedalen den där effektpedalen då Som man då kan äh, ha lite andra kul grejer här borta då, som jag hittade äh, Så att det, det är ett mixerbord där då som jag äh, fick tag på på esen till förut och det, det, det är rumklang i den också där då Och sen ett annat mixerbord äh, där uppe men jag, jag, jag har inte fått igång någon av dem riktigt ändå faktiskt så att så ska jag ska se när jag lyckas få det då så att men jag har ett annat Vixebo som har köpt mig förut och ett Amptech PA300 med, dig, med det digitala då. Så att så den här jag bandspelaren uppe där då så att de fick ha det, så att under det här, trumpet och sådana här jag fiol uppe där och trombon och så vidare så att, det är lite blandat. Så att ja, så jag ska få lite mer, det ska bli lite bättre ordning så det ser man att en McLean. Eh, Macklean sådana järnvägsövergång där Så att Han eh, ja, hade lite ja, lite utspritt Lite saker och ting ja. <tills> Till och med bakom här står en tog skenorna bakom Och en rocka där Så att han lite vagnar Lite, lite äh, belysning av lampor och grejer sånt här bakom då Annars är det en hut bakom där med massa tåggrejer och sånt och resväska med räls extra då, och, sådär och så vidare. och lite hus och grejer. Sen en garderob här bakom då så att det där... Massa grejer också där då så att... Äh, jag längtar inte att sätta upp den här tågbanan igen så småningom då så att, äh, Men man kan gå tillbaka tillbaka tiden till, på, på min Youtube-kanal. och där har jag filmat av sex stycken äh, med klintogsfilmer. Så, så att så man går bakåt ganska långt. Nu har ju faktiskt kommit upp över 1200 videor då. Så att, jag tror det är 1200... Och är det 1280 eller, eller mer? Jag kommer inte ihåg. Men... Om man går man tillbaka. Jag, jag vet inte. Jag funderar på om man kan... Om man kanske kan söka på Magnus Nykvist 6888 McLean eller något sånt där kanske. Med och så, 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 så kanske den kan komma fram. Jag vet inte. Annars får man skolla tillbaka. Så att den ligger. Det, det är liksom en, en ny omgång filmad. Det borde ju vara i alla fall i, ja, det, det gick ganska fort att tillbaka för jag hittade den här videon som man kallar för mystiska... vad heter det? Optiska fenomen eller något som där kallar den en, en jag, När jag filmade med den här mobiltelefonen jag och Så åkte jag över Västingbron Och sen vänster där då satt då och sen eh, Tillbaka. Och jag, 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 jag tror förklaringen till de här lustiga fenomenen som blev sen när man, ser, när man åker liksom Sen bort förbi IP där då tror jag, eller om jag åker in i Stryveden, jag, jag kommer inte ihåg vilken väg jag tog, sen åker jag runt ähm, Nishalls parkering och sen stannar jag in strax innan Nika där då så att, Och det är massor sådana här liksom som moln så här liksom väldiga mönster. Alltså, jag har aldrig varit med om någon liknande För Det är helt otroligt alltså. Så att Det är helt otroligt alltså, vilka mönster det blir. Alltså. Så att, men den, den, den tycker jag ni ska se på. För, om, om ni har varit med om någon liknande. För, jag har inte i alla fall men jag tror det kan ha kommit sådana här dagdoppar poliserna då på, på kameran som har gjort att eh, ljuset från lamporna och från bilarna har gjort så att det har blivit liksom alla möjliga sådana här fenomenbrytningar, liksom mot, olika cyprismallpolis, så att det kan ha blivit dömt på grund av den anledningen då så att eh, det var jag tror då så att eh, jag tror inte det spökar telefonen, det tror jag inte det. Nej, det ser väldigt lustigt ut får man säga. Så att, helt, riktigt coolt faktiskt så att gå in och kolla på den. Så har en lite rolig underhållning där faktiskt. Att förundras över naturens otroliga ja, fenomen som man vill kunna kalla den. Så att, ja, det var det det. Så att, eh, det skulle ta lite luft på framsidan här. Det var 12, 12, 12 grader varmt nu så att Nu måste jag avsluta den här videon. men ni har sett lite grann Lite Home, vad 17 de kallar nu där han... han ja, det, i alla fall, ja Så att... Eh, jag såg lite Eloril där borta också då en, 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 Den hette C605 där borta, det är den största i C då Av de tre siffror då, som kom på slutet då. Så att det är en, det är en B405 där borta då Sen är kapellet har en C405 men jag ska göra så här så länge då så att, så att Men ha det bästa allihopa och, och Tro på själva och vad och ha det riktigt bäst och kan sluta med de fina gröna lamporna? så att, Där är jag på bilden i bakgrunden när jag, var, när jag var nio och, och började spela el Så att det var 1977 då så att, och då började jag spela på en Yamaha B45 elektron och den ska finnas på den här kanalen då When The Saints spelar där, Magnus Nykvist. 68, 88 och, eh, Yamaha B45 When The Saints Det borde den komma fram tycker jag, det, Jag hoppas det. så finns den tillbaka där också då så att jag Jag ju många, många olika videos och så där. Så att, men mycket nöje och om ni har lust att kolla på dem sådär. Så att eh, ha det bästa allihopa på varje dag med Hej hej